Vi kommer från ändå två bra matcher. Gjorde bra mot AIK hemma. Och stark prestation tycker jag ändå Degerfors borta. Det är jag som ska vinna den matchen. Så vi kommer ändå med självförtroende. En bra vecka och hoppas det kommer mycket folk till den. Ja, jag tycker särskilt i år har det varit superbra. Det har varit bra stöd i alla matcher. Mycket folk hela tiden. Även Stockholmsmatcherna tycker jag att vi har stått upp bra. Det har varit mycket seriös folk och mycket man ser halsdukar runt omkring, så det har varit kul. Mina förväntningar inför imorgon är att vi ska fortsätta i den riktningen som vi nu har vänt den här negativa trenden till något mer positivt. Vi har gjort två bra matcher, både mot AIK och mot Degerfors, och att det ger energi, och den energin ska vi dra nytta av imorgon. Ny hemmamatch. Jag tror också att liksom utifrån hur matchbilden har varit när vi har spelat de tidigare matcherna här, så kommer vi kunna skapa oss en bra förutsättning att göra något bra mot Norrköping imorgon. Jag tycker att läget andas optimism. Som sagt, jag har vänt och vridit någonting som har varit tufft till något som känns som att vi är på rätt väg, och det gillar jag. Vad gäller läget i laget så är Adam Hellborg avstängd imorgon. Blev varnad mot Degerfors senast. Vi har gänget med skador som håller dem borta från spel under en längre period sen tidigare. Utöver det så har vi många som är redo och tillgängliga, vill bidra här nu. Vi spelade också en bra U21-match i tisdags mot Gävle, vilket innebar att det gänget som inte har spelat så mycket fick en chans att få minuter i benen. Det är bra. Patrick var en av dem. Jätteroligt att se honom på planen igen. Så att läget är relativt bra med tanke på att vi är sent in i säsongen. Många som vill och kan spela nu.